Trafiken stannar du. Nej. Vilken bil, jämnt. Det var bara 12 meter ner. Ja. Fattar den sången, det är fan så vackert där. Folket tog med att stanna och titta. Det här ska lägga ut på Aftonbladet. Hallå Johan! Henke! Det var ju tur att Fribergs begravningsbyrå låg i närheten.